Don't you know that it's torture loving you? You're turning me upside down, but I'm loving it. I'm still loving it. You're turning me inside out, but I'm loving it. Yeah, it feels like I'm in a hurricane. Erik Amarillo om sanningen ska fram, och Erik var ju här tidigare i veckan, så att vill man lyssna på hur det lät då så kan man göra det på vår hemsida. Och vi, Erik Saade och jag, Camilla Samek, finns ju både i radion och i en webb-tv som man hittar på vår hemsida. sverigesradio.se/p3 är adressen. Där kan man få se mig med lurar och katt samtidigt. Faktiskt. Det är lite svårt att kombinera. Precis. Men du gör det bra. Jag gör det väldigt bra. Vi ska strax prata i telefon igen. Jag tänkte bara göra en liten efterlysning. Det var en man som hörde av sig till oss igår som var väldigt förtjust i vår producent Jorun Collin. Våga ringa tillbaks idag och boka in en dejt, tycker vi, så kanske vi lyckats matchmaka ihop vårt första Hallå P3-par. Det hade väl varit något. Bra. Absolut. Nu tillbaka till dig, Erik. Det ringer. Hej. Hej. Tja, vad har du för fråga till mig då? Jag undrar om du har något roligt turnéminne. Turnéminne. Oj, det finns mycket turnéminne. Till exempel så satte vi ett litet publikrekord för Made of Pop nu senast på min turné. Då hade vi 25 000 pass framför oss i Bollnäs. Ja. Det tyckte jag var helt fantastiskt. Det var, det är något som man inte får se så ofta kanske när det är så mycket folk. Och sen så har det även hänt sjuka saker. Folk har kastat upp roliga saker på scenen. Vad är det roligaste du har fått? Ja, jag vet inte om jag kan. Nej, okej. Okej då, jag fick en rosa dildo en gång. Oj. Jag tog inte med den, men det var omtänksamt, tyckte jag. Så att, Fin tanke. Jag tycker det var en väldigt fin tanke. Så att det händer mycket roliga saker på turnén, mycket roliga minnen. Men de största och absolut mest underbara minnena, det kommer ju ändå från när det är mycket fans på plats, egentligen. Ja. Jag har bara en till grej jag undrar om du skulle göra. Jag har en tjej här som tycker jättemycket om dig och sitter i bilen framför mig. Elina Johansson heter hon. Jag undrar om du skulle vilja skicka ett speciellt hej till henne. Okej då. Hej Elina Johansson. Hoppas allting är bra med dig och vart du än är på väg så hoppas jag ni kör försiktigt. Tack så jättemycket. All right. Ha det så bra. Tack för att ni ringde. Hej. Ett mejl här. Hi, I'm Aliki from Greece. I'm a big fan of you. I love you so much. Here you have so many fans. Don't forget to come to Greece, okay? Bye bye and good luck to whatever you'll do. Love you, sexy boy. Vad gulligt. Ja. Det är roligt att det är så mycket från utlandet också som faktiskt har koll på det jag gör här i Sverige. Ett svenskt radioprogram. Ja. Ringer igen, Erik. Hej. Hallå, ja. Tja, vad heter du? Jag heter Fredrik. All right, tja Fredrik. Hej. Jag hade en fråga till dig. Jag undrar så här, vad gör du eller vad är det för bilder av dig när du är 50 bast? Vad gör du då? 50 bast, det är lång tid kvar det. Vad är det, 30 år till? När jag är 50 så hoppas jag att jag redan är klar med den här vad ska man säga, popdelen av min karriär. Jag vill självklart utvecklas inom poppen så långt det bara går, men koppen kommer inte orka stå och sjunga och dansa samtidigt när man är 50 kanske. Eller vissa kunde, Michael kunde, men i alla fall. Jag hoppas att jag har breddat mig mycket mer då. Då kanske man gör allt möjligt inom entertainment, men jag kommer alltid stanna inom entertainment för det är det enda jag kan. Det är det enda jag är bra på. Ja, just det. Din röst kanske har utvecklats till att bli helt enorm när du är 50 bast. Det vet man inte. Det kan också hända. Ja. Men tack så mycket för din fråga. Ja, tack snälla. Ja. Ha det så bra, Fredrik. Ciao. Hej. Fortsätt och ring till Erik. Han nås på 0770 93 00 32. 0770 93 00 32. Och så finns vi på mejlen också. Det är bara att höra av sig. Gjort! Erik Hassle, Stay Away, här i Hallå P3 med Erik Saade. Men det är inte bara här i Hallå P3 som du kan vara med och ställa frågor. Mina kollegor på P3 Nyheter kommer att ha en chatt idag med anledning av det som hänt i Norge.
Klockan 14 idag så kan du chatta om islamofobi och högerextremism med Lisa Bjurvald, journalist och författare. Hon har också bland annat jobbat för den antirasistiska tidskriften Expo. Man ställer sin fråga redan nu, kan man göra på P3s nyheters sajt sverigesradio.se/P3 Nyheter, och chatten den börjar alltså klockan 14. Nu du Erik, Yes. nu ska du få svara i telefon igen. All right. Hej. Hej, det är Hanna. Hej Hanna. Hej! Hur gammal är du? Jag är 9. Soft 9. Det var länge sedan jag var 9 nu. Hade du någon rolig fråga till mig? Ja. Hur blir man en artist? Det finns nog inget riktigt svar på den frågan, men man kan väl säga så här att man ska bara vara sig själv hela vägen, och så får man jobba faktiskt jättehårt. För det fick jag göra i alla fall. Fick jobba jättehårt sen jag var 15. Och sen så handlar det väl bara om att vara sig själv, och så får man väl inse att folk både kommer att älska det och hata det. För att det är så det funkar. Alla gillar ju inte allt. Och gillar de dig för den du är, då har du ju lyckats bli artist på något sätt, kan man väl säga. Jaha. Ja. Tycker du Erik är en bra artist? Ja. Jag Härligt. förstod nästan det. Han är min favoritartist. Såklart. Tack så mycket. Såg du Allsång på Skansen igår? Vad sa du? Såg du Allsång på Skansen igår? Det där tv-programmet som var igår undrade han om du såg, när han dansade och sjöng. Nej. Det kanske var lite för sent på kvällen. Ja, det kan Jag var vara. Tack snälla för att du ringde till oss, och ha en strålande dag. Oj. Ja. Hej då. Hej. Hej. Hej, vi har fått ett mejl här. Hej, vad betyder put your hearts in the air? Du är bäst. Hälsa William 8 och Filippa 6. Hearts in the air betyder egentligen allt det som vi faktiskt har snackat om nu. Det där med att vara sig själv och sätta hjärtat före hjärnan. Det är en metafor för det liksom, att put your hearts in the air. För att ibland så tänker man för mycket. Ibland borde man bara följa hjärtat istället för att tänka och påverkas av det som alla skriver eller det som alla säger till den. Så den handlar lite om att man ger fingret åt alla dem och följer sitt eget hjärta. Och jag är mycket för sånt där. Det är därför många av mina låtar handlar om just det där, och därför jag ofta snackar om det där. För att jag har varit med mycket sånt helt enkelt i mitt liv än så länge. Där man liksom måste få gå sin egen väg och skita i vad andra säger. Så att put your hearts in the air är att man ska sätta hjärtat före hjärnan. Bra, då vet vi det. Ja. Och nu ska du få önska en låt. Just det. På tal om Hearts in the Air så har jag en fantastisk rappare med som heter Jason. Och han kan ha släppt årets bästa låt i Sverige, om jag får bestämma. Den heter Destination Sky. Här kommer den. Spreading my wings, learning how to fly. You gotta let me go now. Everything's gonna be alright. Det där var alltså Jason med Destination Sky. Din önskelåt. Precis. Tack för att du bjöd på den. Vi har fått lite kommentarer på hemsidan. Ganska många från Ryssland och överallt ifrån. Här kommer en annan. Bra. Skitbra sagt Erik. Håller med om att alla ska få gå sitt eget håll och vara som de vill. Kram på dig från Jenny. Oj, roligt. Där kan man lämna kommentarer till Erik och oss. Det är bara att gå in på vår hemsida. Nu ska vi få svara i telefon igen. All right. Hej. Hej. Vad heter du? Nicole. Vad har du för fråga till mig då? Vilket är ditt sämsta egenskap? Min sämsta egenskap. Oj, den är svår. Kanske att jag att jag pratar lite för mycket ibland. Kanske, tror jag. Jag är lite speciellt när jag pratar med vissa människor som kan vara lite farliga. Nej, men när man pratar med media och sådär så kan jag pratar väldigt mycket. Och jag brukar säga det ibland som en liten dålig egenskap när jag inte tänker innan jag pratar med sådana människor. Händer det så ofta att du glömmer tänka innan du öppnar munnen? Ja, jag fungerar lite så faktiskt. Jag säger det som faller mig in. Vilket både på gott och ont. Som jag som sagt har snackat om hela tiden, att det där med att man måste få säga och vara sig själv och allt det där. Så det är både på gott och ont man gör det. Men så det, samtidigt som det kanske är min bästa egenskap så kan det ibland bli min sämsta egenskap, tycker jag. Då vet du det, Nicole. Ja. Vad roligt. Tack för att du ringde. Okej, Tack. Ha det Ciao, så bra. ciao. Hej då.
Det ringer ännu mer, Erik. All right. Är du svettig? Det är ganska varmt här inne. Hej, hej! Hallå? Hej. Tja, vad heter du? Jag heter Felicia och Elvira. Och Elvira. Felicia och Elvira, soft. Hej. Vad hade ni för fråga då? Vår fråga är, hur känns det för dig att du måste säga nej till så snygga fans varje dag? Eftersom att du är fast med din flickvän. Vilken bra fråga. Jag behöver faktiskt inte säga nej så ofta. För de vet ju redan det liksom. Och de flesta har väl så accepterat att det är så. Och gillar mig för musiken och framträdandena istället. Vilket jag älskar. För det är ju så alla artister vill ha det egentligen. Men ja, jag vet inte. Ni är hur söta som helst. Ibland så önskar man att man kunde säga ja, höll jag på att säga, men det kan man inte göra. Nej, jag vet inte riktigt vad jag ska svara. Jag tycker bara, för mig handlar det bara om musik och framträdande. Inte så mycket om det privata. Så att jag tänker inte så mycket på det helt enkelt. Yes, Är ni kära i Erik, eller? inte direkt. Inte direkt. Jag är snarare hans musik. Ja. Men vi saknar det Bra. mycket. Vi kommer till Gröna Lund den 25. Det ser jag fram emot. Ja. Det blir en grym konsert. Just nu är vi fast nere i Halmstad, annars skulle vi varit på Skansen igår. Vad sa du, i Halmstad? Mm. Jag kommer till Halmstad den 4 augusti. Man kan liksom... hem igen. Jaha, vad illa. Ja, men då ses ni i Stockholm. Det blir minst lika bra. Ja. Ha det så bra. Ha det så bra nu. Tack för att ni ringde. Tack. Ciao. Hej! Hej. Fortsätt och ring till Erik. Du har cirka 10 minuter på dig. Numret hit är 0770 93 00 32. 0770 93 00 32. Ring! Allting känns så bra men jag har bara en liten sak och jag måste... Ansiktet X här i Hallå P3 med Erik Saad, och vi har fått en kommentar om den här fiffiga livesändningen vi har även på webb-tvn. Ja. Hej, livesändningen är verkligen grädden på glassen. Riktigt underhållande att läsa på era läppar och se vad ni gör under låtarna. Riktigt mysigt, bra program från Lovisa. Ja, vad roligt. Tack, vi sitter här säger vi. och swaggar i studion. Det gör vi. Du måste lära dig det ordet, swag, säg swag. Swag. Vad betyder det? Ja, det var lite så här coolt. Okej. Det måste du bara säga. We swaggar. Ja, Nej, det precis. kan man inte säga. Gud, Jo, nu vi lät jag som swaggar. en tönt. Vi svarar i telefon istället. Hej! Hallå? Hallå? Tja, vad heter du? Isabelle. All right, vad har du för fråga till mig då? Jo, jag undrar, när du reser, är det någonting du alltid har med dig? Oj, det är mycket saker man alltid har med sig. Bland annat datorn, tror jag. Det är jättetråkigt att säga det, men så är det ju. Mitt liv är ju lite i en dator också på något sätt, med tanke på att jag reser mycket. För där har man sitt liv med sig när man reser på något sätt. Så tråkigt är det idag faktiskt. Tandborste? Absolut, tandborste. Jag måste bli bättre på att borsta tänderna på kvällarna. Men gud vad snuskigt. Men jag måste faktiskt det. Sen så har jag även med mig alltid minst en handske med mig när jag reser. Som du har på scen sen, eller? Nej? Ja, eller jag har den lite alltid kanske. Okej, jag förstår. Tack snälla för att du ringde. Tack! Ha det så Jag bra. ville bara säga att jag älskar dig, Erik. Så hade du bäst. Tack så jättemycket. Jag hoppas vi ses på Made of Pop i sommar. Ha det bra. Ja, jag var på Liseberg. Du var på Liseberg. Helt vad roligt. Tyckte du om konserten? Jag älskar den. All right. Nu måste vi gå vidare, men tack för att du ringde. Ja, jag älskar dig. Hej då. Ha det Hej, bra. Hej. Och vilken lovebombing. Vi hinner med ett samtal till här. Hej. That is torture.